jag säga välkomna till er den här gudstjänsten idag. En gudstjänst lite grann i mörkrets skugga. Men Jesus är ljus. Och honom vänder vi oss till nu. Ska vi be för den här dagen? Himmelske far, vi tackar dig för att du är med oss idag. Välsigna varenda en som har samlats här i kyrkan idag. Välsigna dem som är med oss via skärmarna. Herre, jag ber om mycket välsignelse och nåd över alla. För ditt namns skull. Amen. Amen. Herre, du är min Gud. Jag vill upphöja dig. Jag vill prisa ditt namn. För du gör underbara ting. Dina beslut från forna tider. Med trofasthet och sanning. Herre. Herre, du är min Gud. Jag vill upphöja dig. Jag vill prisa ditt namn. För du gör beslut från forna tider med trofasthet och sanning. Se, här är vår Gud. Här är Jesus, vår frälsare. Här är Herren vi hoppas på. Jesus, vår frälsare. Vi gläder oss och jublar över din frälsning. Vi gläder oss och jublar över din frälsning. Du är ett skydd för den svage. Ett skydd i all vår nöd. En tillflykt undan stormen. Skugga undan hetta. Du är ett skydd för den svage. Ett skydd i all vår nöd. Jesus, vår frälsare. Herre, du är min Gud. Jag vill upphöja dig. Jag vill prisa ditt namn. Gör underbara ting. Dina beslut från forna tider. Med trofasthet och sanning. Se, här är vår Gud. Här är Jesus, vår frälsare. Här är Herren vi hoppas på. Över din frälsning.
dig Gud, att vi får glädja oss i dig. Vi får fröjda oss i dig, Herre, som är mäktig och stor över allting, Gud. Må din härlighet bestå för evigt, Gud. När människors härlighet försvinner så består din härlighet och ditt ord för evigt, Gud. Vi prisar dig, Herre. Tack, Jesus, vi vill lovsjunga och lovprisa dig den här dagen, Herre Jesus Kristus. Bara få lyfta vår blick och få fästa den vid dig, Herre.
Du som är vår Herre, du som är vår frälsare, den enda sanna levande Guden. Och du har allt i din hand, Herre Jesus Kristus. Vi vill bara få tillbe dig, Herre. Få lyfta upp namnet Jesus den här dagen. Vi prisar dig, Jesus. Amen. Min själ lovar Herren.
Hela jordens kung. Sjung till Herren en ny sång. Sjung till Herren hela jorden. Sjung till Herren, lova hans namn. Ropa ut hans frälsning dag efter dag. Förkunna hans ära bland hedna folken, bland alla folk hans under. Store Herren och högt prisad, värd att värda mer än alla gudar. Folkens alla gudar är avgudar, men Herren har gjort himlen. Majestät och härlighet är inför hans ansikte, makt och glans i hans helgedom. Ge åt Herren i folkens släkte, ge åt Herren ära och makt. Ge åt Herren hans namns ära, kom med gåvor till hans gårdar. Tillbe Herren i helig skrud, bäva inför honom hela jorden. Säg bland folken, Herren är kung. Världen står fast och vacklar inte. Han ska döma folken med rättvisa. Amen.
så har du möjlighet att få dela det bibelordet som ligger högst upp på din hylla. Eller det där tackämnet du känner stor glädje över. Eller om du har en ny sång du vill sjunga för som du har skrivit här i veckan. Eller ritat en bild som du känner det här vill jag dela. Gud välsigne dig. Jag vill läsa från psalm 81, från vers 2. Frest, glädje och lidnad. Jubla inför Gud, vår styrka. Ropa av glädje till Jakobs Gud. Stäm upp lovsång, slå på tamburin, på den ljuvliga harpan och lyran. Blås i hornet vid nymåne och vid fullmåne på vår högtidsdag. För det är lag för Israel, ett beslut från Jakobs Gud. Han bestämde det som ett vittnesbörd i Josef när han drog ut mot Egyptens land. Amen. Kolosserbrevet 1, vers 13. Han har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. I honom är vi friköpta och har förlåtelse för våra synder. Han är den osynlige Gudens avbild, förstfödd, före allt skapat. För i honom skapades allt i himlen och på jorden, synligt och osynligt, tronförstar och herradömen, härskare och makter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han är till före allt och allt hålls samman genom honom. Och han är huvudet för sin kropp, församlingen. Han är begynnelsen, den förstfödde från den döda, för att han i allt skulle vara den främste. Och kapitel 2, vers 15. Han avväpnade härskarna och makterna och gjorde dem till allmänt åtlöje när han triumferade över dem på korset. Amen. Psalm 16. Bevara mig, Gud, för jag flyr till dig. Jag säger till Herren, du är min Herre, jag har inget gott utom dig. De heliga i landet, de härliga, hos dem har jag all min glädje. Vers 5. Herren är min lott och min bägare, du trygga är min arvedel. En ljuvlig lott har tillfallit mig, ett underbart arv har jag fått. Vers 11. Du visar mig livets väg, jag mättas av glädjen för ditt ansikte, av ljuvlighet på din högra sida för evigt. Romans chapter 10, verses 9 to 11. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. All scripture says anyone who believes in him will never be put to shame. Amen. Psalm 111. Vers 1-4. Hvalim te, Gospode, od svega srca na vječu pravedničkom i na saboru. Velika su djela Gospodnja, draga svima kojih ljube. Djelo je njegovo slava i krasota i pravda njegove traje do vijeka. Čudesa je svoje učinio da se ne zaborave, dobar je i milostiv Gospod. Johannes evangeliet kapitel 1, vers 1.
I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Allt blev till genom honom, och utan honom blev ingenting till av det som är till. I honom var liv, och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Och vers 9 och framåt. Det sanna ljuset som ger ljus åt alla människor skulle nu komma in i världen. Han var i världen och världen hade blivit till genom honom. Men världen kände honom inte. Han kom till det som var hans eget och hans egna tog inte emot honom. Men åt alla som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. Då vill jag läsa ifrån Andra Mosebok, kapitel 33. Ett litet längre sammanhang om Mose och Herren som har en konversation. Andra Mosebok 33, vers 12, fram till vers 23 ska jag läsa. Mose sa till Herren: se, du säger till mig, led detta folk dit upp. Men du har inte låtit mig få veta vem du vill sända med mig, fastän du har sagt, jag känner dig vid namn och du har funnit nåd för mina ögon. Om jag nu har funnit nåd för dina ögon, så låt mig förstå dina vägar och lära känna dig, så att jag finner nåd för dina ögon. Och tänk på att detta folk är ditt folk. Herren sa, min närvaro ska gå med dig och låta dig få ro. Han svarade, om din närvaro inte går med ska du inte alls låta oss dra upp härifrån. För hur skulle man kunna veta att jag och ditt folk har funnit nåd för dina ögon om inte genom att du går med oss så att jag och ditt folk utmärks bland alla andra folk på jorden. Herren svarade Mose, det du har begärt ska jag också göra, för du har funnit nåd för mina ögon och jag känner dig vid namn. Mose sa, låt mig få se din härlighet. Han svarade, jag ska låta all min godhet gå förbi framför dig och jag ska ropa ut namnet Herren inför dig. Jag ska vara nådig mot den jag vill vara nådig mot och förbarma mig över den jag vill förbarma mig över. Men mitt ansikte kan du inte få se, för ingen människa kan se mig och leva. Sedan sa Herren, se här är en plats nära in till mig. Ställ dig där på klippan. När min härlighet går förbi ska jag ställa dig i en klyfta i klippan och jag ska låta min hand vara över dig tills jag har gått förbi. Sedan ska jag ta bort min hand och då ska du få se mig på ryggen. Men mitt ansikte kan ingen se. Gud är nära. Vi har all anledning idag att också lyfta upp Ukraina och den konflikt som är i Europa. Det är nära och det är inte så många mil mellan Kiev och Sverige. Och det som händer där kommer påverka oss. Så jag känner att vi ska lyfta upp och be för folket. Vi ska be om fred, vi ska be om befrielse. Men vi ska också be för alla barn som finns i området. Skador för livet på grund av all den rädsla man upplever. Men också de svallvågor av oro som kommer för övrigt över Europa. Men vi har ett stort tacksägelseämne. Det är alla de länder som ställer upp så mangrant för att hjälpa till nu i deras närområde. Typ Polen. Vi får vara helt fascinerade över den öppenhet de har.
alla som finns vid gränsen mellan Ukraina och Polen för att bygga upp hjälpcenter och koordinera arbetet. Jag tycker vi ska be för det här. Men samtidigt tacka Gud för att han håller sin hand över oss. Jag ska be Annette och Anders vara med här i förbön också. Så står vi upp och ber. Tack himmelske far för att vi får vända oss till dig i den här situationen. Du känner varje människa som känner sig skadad, träffad, påverkad. Herre, vi ber för alla dessa som oförtrutet jobbar mitt i detta kaos för att hjälpa och stötta människor. Vi ber för Läkare utan gränser som finns mitt i det här området. Vi ber för dem. Och nu ber vi också för de barn som präglas för resten av livet av det här. Och vi ber för dem som finns i vårt land och känner oro och smärta över det som sker i närområdet. Jesus, vi ber om din fred och vi ber om din frid. I Jesu namn. Amen. Amen. Vi ber att du ska komma med din nåd, att du Gud ska visa Herre att du har makten i himlen och på jorden Herre. Vi prisar dig Jesus att du är konungarnas konung och herrarnas herre, och nu ber vi konkret för det som händer i vår del av världen. Vi ber Gud om reträtt Herre, vi ber om godhet, vi ber om rättfärdighet och vi ber om generositet, vi ber om frid Herre Jesus. Vi bara ropar till dig Herre att du ska komma med ditt lugn Herre, med din frid i en kaotisk situation. Tack Herre för all godhet som nu kommer in Herre med generositet. Men vi ber Herre att själva grundkonflikten ska få bara lugna ner sig nu Gud. Vi ber om din frid Jesus, den du dog för att upprätta på jorden. Vi ber om ditt rike, vi ber om din nåd Herre, och särskilt de som är drabbade, vi ber att de ska kunna ropa ditt namn och få hjälp härifrån dig. Och vi ber om ordning Herre, vi ber om ordning och frid i Jesu namn över Ukraina och över Ryssland och över Vitryssland och över alla länder runt omkring nu Gud. Din frid i Jesu namn, amen. Tack Herre att du ser alla civila som lider, alla barn och alla äldre och alla som inte har med kriget att göra. Jag ber om ditt beskydd över dem också. Jag ber om beskydd över alla sjukhus också, alla kärnkraftverk och alla känsliga anläggningar. Jag ber att de inte ska skadas, att de civila ska kunna få hjälp och inte drabbas av kriget. Jag ber också för alla flyktingar också. Jag ber om att ska fortsätta ta hand om dem också på ett bra sätt också. Tack för att du ger kraft också till alla som hjälper dem också i olika länder också. Jag ber att hjälp ska kunna komma fram också som den behöver göra också. Amen. Varsågod och sitt. Så vill jag säga till dig som finns med via skärmen. Säg ditt böneämne till Herren. Han hör dig. Det du känner och det du upplever. När vi ber tillsammans också för det nu. Så säger du ditt bönämne till Gud. Så ber vi också för alla er som på olika sätt möter människor i oro. Jag får ständiga telefonsamtal av människor som känner väldigt oro över det som sker i vårt Europa. Och det är inte alltid lätt för de tror att man ska ha en agenda att presentera och säga att nu händer det och nu händer det. Jag har inte det. Utan jag är bara tacksam för att jag får leva i en trygg värld. Och är tacksam för det. Men nämn ditt bönämne nu så lyfter jag upp även det som du har vid din skärm där du sitter. Himmelske far, du ser oss varenda en. Du vet vad vi har nämnt för dig under den här veckan och den här dagen. Om det gäller vår kropps läkedom, det gäller vår själs helande. Eller det gäller den oro som har kommit nu. Herre, du ser alla människor som känner en enorm oro för det som händer. Tack Herre för att du hör oss i Jesu namn. Amen. Amen.
Nu ska du få med och ge en gåva till Guds verk. Du får swishnummer och du får bankgironummer också på skärmen. Och vi som är här har möjlighet också att ge vår gåva i den kollektbox som kommer. Låt mig också få säga att i eftermiddag i samband med brödsbrytelsen kommer vi också ha en insamling. Och den insamlingen kommer tillfalla vår kärleksgåva, vårt sociala arbete. Och då är det arbetet i församlingen. Vi kommer vid ett annat tillfälle ta upp det som berör externa människor. Men just nu är det det som händer i församlingen. Kärleksgåvan brukar vi ta upp i samband med brödsbrytelsen. I eftermiddag har vi alltså brödsbrytelse, kyrkkaffe och brödsbrytelse. Och bön och förbön även då för Ukrainas folk. Och då ska vi också ha möjlighet flera att få lyfta upp sitt bön, sin röst för att be. På onsdag möts vi till bön här i kyrkan. På torsdag klockan 19, en extra insatt samling. Då blir det en ljusmanifestation i plantaget till förmån för Ukrainas folk. Det kommer vara medverkan både från kommunen, från kyrkorna, och det kommer vara både sång och tal i plantaget klockan 19 på torsdag. Och så fredag möts vi till Zoom-bön. Och nästa söndag är det gudstjänstdag igen. Gud välsigne dig i ditt offrande.
Innan jag delar Guds ord så ska jag bara berätta att det finns ju många som just nu samlar in pengar för att stödja och hjälpa de drabbade i Ukraina. Vi har ju kontakt också med Daniel Åliden och de barnhem där han försökte evakuera barnen. 200 har han lyckats få till Tyskland och är på väg till Sverige, åtminstone 100 av dem. Utöver det finns det handikappade barn som idag finns i gömda, gått under jorden. Nu håller de på att försöka att få ut dem även från östra delen av Ukraina. Han har också ett arbete, och är du intresserad av att vara med och hjälpa i det så finns det ett bankgironummer. De här lapparna finns där nere vid mixerbordet. Var med framförallt. Ge tid för bön för det. För det går åt mycket bön. Det är inte så enkelt att få ut barn ur krigsområden och som redan är traumatiserade. Så be för alla barn framförallt. Jag har känt väldigt starkt för barn den här sista tiden. De förstår ju inte vad som händer. De förstår inte vem som beslutar vad och när det börjar smälla. Jag ska också nämna en sak till. Imorgon kommer flyglarmet gå även i Sverige. Klockan 3. Så bli inte rädd. Det är bara prov. En gång i kvartalet provar man ju flyglarmet även i Sverige och hälsa Fredrik. Så ha med det. Det är inte krig i Sverige. Utan det är bara för att om kriget kommer. De hade tänkt försöka ställa in det här kvartalet. Men vågar inte, utan de måste ha det här igång och kunna testa det här. Så att det funkar. Om det behövs. Men kom ihåg, när det tutar imorgon så beror det inte på att det är flyg som är på väg mot Sverige. Vi tror åtminstone. Och är det klockan 3, då kan du vara ganska säker på att det är det här provet. Gud välsigna oss. Ska vi be tillsammans? Herre, vi kommer till dig den här stunden. Tack Herre för att ditt ord bär inte bojor. Det finns inga begränsningar. Utan det här är någonting för vårt hjärta, för vår själ. Men också för vårt sätt att handla.
och sätta prioritet i våra liv. Jag ber dig i Jesu namn. Amen. Jag fick ett tema. Jag vågar säga att jag fick det från Gud. Jag har varit väldigt brydd över den här veckan och vad jag ska dela för någonting. Jag nämnde det också i fredags i vår Zoom-bönesamling. För det är så lätt att man feltolkar det man säger utifrån det perspektiv som är. Låt oss vara sanningsenliga och säga. Den oro som känns i Europa idag kände de i Asien. När både USA och tidigare Sovjet invaderade Afghanistan och norra delarna av Irak. När USA bombade Irak, då trodde vi inte så här, ja men nu kommer nog Jesus tillbaka när som helst. Det är andra saker som ligger i botten för att förstå det. Och därför är det så lätt att det är en sån här orostid att man feltolkar det man vill säga. Och det här är ingen profetia om att Jesus kommer tillbaka imorgon. Jag vet att Jesus kommer tillbaka. Men det är andra saker vi ska ha koll på då. Och därför så vill jag dela ändå det som Gud har lagt på mitt hjärta. Tid att omvända sig. Tid att omvända sig. Ett ord från Apostlagärningarnas 17 kapitel, vers 29. Är vi nu av Guds släkt? Behöver vi inte tänka oss att det gudomliga liknar något av guld, silver eller sten? En bild som kommer till av mänsklig konst och fantasi. Gud har länge haft överseende med okunnighetens tider. Men nu befaller han alla människor överallt att omvända sig. Han har nämligen bestämt en dag då han ska döma världen med rättfärdighet genom en man som han har utsett. Och han har erbjudit tron åt alla genom att uppväcka honom från de döda. Budskapet idag är inte ett budskap för att det är just nu. Men det kanske också är för att det är just nu. Det är tid att veta att det är tid för oss att omvända oss. Men det har egentligen inte paritet med kriget i Ukraina. Även om ingen krig hade varit i Ukraina så hade det varit tid för oss att omvända oss ändå. Det är viktigt att se att det finns ett skeende i tiden. Oavsett vad som sker i Ukraina eller ej. Det händer någonting. Och det händer någonting med dig och mig. När vi börjar med någonting, när vi är entusiastiska, då kan vi nästan göra vad som helst för att tjäna Jesus. Men så går tiden och så finns risk att det börjar sortera ner i prioritetsordning i våra liv. Men frälsningsbudskapet har i alla tider varit omvändelse, upprättelse och nytt liv. Alltid. Omvändelse, upprättelse och nytt liv. I Matteus evangeliet 24 kapitel vers 14 läser vi. Och detta evangelium om riket ska förkunnas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma. Omvändelse och frälsning handlar inte enbart om dig. Ditt ställningstagande är inte enbart för din skull. Utan det handlar för din familj. Din släkt. Det samhälle där du lever. Så din omvändelse och din att ta det här på allvar påverkar hela omgivningen där du finns. Om Gud har fått rört ditt hjärta och du känner, yes, Gud, jag vill tjäna dig. Jag vill leva med dig. Så påverkar inte bara ditt liv och dina beslut. Det kommer påverka hela den omgivning där du finns. Och det här är evangeliet som ska, om riket som ska förkunnas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk.
sedan ska slutet komma. Så kom ihåg, din omvändelse, din respons på Guds kallelse påverkar inte bara dig, utan det påverkar hela det omgivning där du finns, också samhället. Så det handlar inte bara om vårt personliga slutmål. Alltså det är ett för kort sätt att se det på. Det handlar om hela det samhälle där du finns och deras slutmål. Jag tänker på det som hände i vårt land på 1800-talets mitt. När det var depression. På grund av att människor hade hamnat i dryckenskap. Det var det som färgade människors sätt att vara och leva. Och det är viktigt att vi ser att det som hände då, när några människor började ropa till Gud. Och så vet vi idag, samhällen nere i Småland eller uppe i Norrland som inte hade funnits till och varit produktiva om inte Guds väckelse hade kommit. Om inte människor i stort antal hade omvänt sig, lämnat lyckenskapen, lämnat det gamla livet och börjat leva det nya livet med Kristus. Det här är så påtagligt i vårt land och i många andra länder. Norge har en liknande historia där Gud kom med en väckelse över landsbygden och så småningom in i städerna. Därför att Gud väckte dem. Omvändelse. Rättfärdiggörelse genom tron och ett nytt liv. Jag tror det här är viktigt för alla tider. Det är viktigt att vi ser Gud finns till för alla människor. Gud vill någonting. Vi lever i en tid där inte bara vårt samhälle är antikristligt. Det är inte bara i samhället man är antibiblisk. Vi vet alla diskussioner som har pågått nu om livsstil. Om vilket språkbruk vi ska använda och så vidare. Jag vet inte om du har tänkt på det. Se en vanlig nyhetssändning på typ SVT. Alltså, händernas fingrar räcker inte till att räkna alla grova svordomar. I en nyhetssändning. Där har vi på något sätt ändå i public service-kanalen fått räkna med att språkbruket ändå har varit någorlunda hyfsat. Nu är det grova svordomar. Jag säger inte att det är det hemskaste som finns. Absolut inte. Men det är en trend på något sätt. Obscena scener. På familjetid. Alltså, vi lever i ett samhälle. Och då blir jag ännu mer beklämd. När de skulle vara rättfärdighetens tjänare och Guds ords ambassadörer. Kyrkorna också börja tagga ner när det gäller de bibliska sanningarna. Idag så finns det två ståndpunkter. En del, ja, det här med Jesu återkomst. Är det så relevant? Jag menar, det här har vi ju pratat om i århundraden. Det har ju inte hänt någonting. Kanske det finns viktigare saker att göra. Ha lite häftigare lovsång. Mer av ljus och lite rökmaskiner. Så att han, Jesus, kommer ju skymundan. Antibibliska teser präglas också i kyrkorna. Det är tid för omvändelse. Upprättelse. Och helande. Genom hela samhällssystemet och även in i kyrkorna. Jag blir så förvånad över att sanningar som finns i Bibeln, vad som är rätt och fel, helt plötsligt inte är så viktiga i kyrkorna. Det är bara häftigheten som är viktig. Gud kommer inte med välbehag se på det här. Vi vet när Israels barn gjorde avsteg från
tron på honom, så händer det saker även bland Israels folk. Ibland de stammar som gav sig på den enfödda. I Lukas evangeliet 19 kapitel så har vi en händelse, vers 41 och 42. När Jesus kom närmare såg staden, grät han över den och sa: tänk om du idag hade förstått också du vad som ger dig frid. Men nu är det dolt för dina ögon. När Jesus kom närmare Jerusalem grät han över den och sa: tänk om du idag hade förstått också du vad din som ger dig frid. Tänk om. Om vi då byter ut svenska samhället mot Jerusalem här. Eller kyrkorna i västvärlden. Kanske han gråter över oss. Det är tid för omvändelse och upprättelse. Det är tid att be Gud om förlåtelse och komma nära honom. Omvändelse. Det handlar inte om en kort ögonblick, utan det handlar om en livsprocess. Omvändelse handlar om att medveten byta inriktning på våra liv. Att medvetet ta beslut och säga: Gud, nu vill jag lämna den inriktning jag har och gå den nya. Och idag, om man får säga så här, om jag får editera den här predikan, så har jag och Gud, ja, det låter väldigt pretentiöst, men så är det. Jag och Gud har kommit överens om att den här predikan är ägnad till dig som finns i kyrkan eller har funnits i dess närhet. Den är editerad till dig som en dag gav allt för Guds rike. Om du finns här eller du finns på vid någon skärm, så är det här budskapet till dig idag. Det är tid att omvända sig. En dag ska vi göra räkenskap för vårt liv. Och det är viktigt att veta att vi kan säga: Gud, jag har inte lyckats med allt. Jag har inte varit fullkomlig, men jag har haft en längtan att tjäna dig. Jag har haft en längtan att göra det som är rätt. Kallelsen handlade om omvändelse. Vi vet när Jesus kallade lärjungarna i Matteus 4. Verserna 18 och några verser framöver. När Jesus vandrade ut med Galileiska sjön såg han två bröder, Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas. De stod och kastade ut nät i sjön, för de var fiskare. Och han sa till dem: kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade näten och följde honom. Så gick han vidare i vers 21. Och såg två andra bröder, Jakob, Zebedaios son, och hans bror Johannes. De satt i båten med sin far Zebedaios och gjorde ordning sina nät. Han kallade på dem och genast lämnade de båten, sin far, och följde honom. Kom ihåg. Kallelsen är inte bara en teoretisk sak. Petrus och Johannes, Andreas, de lämnade. Matteus läser vi för ett annat ställe, Matteus Levi. Han lämnade tullhuset, de här lämnade näten och de hade en ny framtid framför sig. Det var inte längre fiska, men de kunde ju fiska, det läser vi senare, att de kunde ge sig iväg och fiska igen sen. Och de visste att de kunde till och med få upp tempelskatten den vägen och så vidare. De har inte släppt det. Men de hade ett annan prioritet i sitt liv. Och jag tror att det är viktigt att vi börjar se: Gud, ge mig en ny prioritet. En ny överlåtelse till dig. Det är det handlar om. Det handlar inte om att jag är så färdig med det här. Alltså,
någonting av ett miss vi har gjort när vi har förkunnat evangeliet. Vi har inte vågat säga att det finns en risk med att bli kristen. Det finns en risk. Är du beredd att ta den risken? Det kan bli en total förändring i ditt liv. Petrus, Johannes, Andreas. De fick en ny framtid. De var med och byggde det som vi idag är med och förvaltar, eller hur? De var med och byggde Guds rike här på jorden. Genom att de sa ja till kallelsen. Omvändelse är inte bara en teoretisk sak. Det är inte bara några ord, utan det handlar om ett liv. Det handlar inte om att du säger ja, jag följer Jesus. Visa det. Gör det. Det är det handlar om. Då kommer du få Guds rike och ärva det till en verklighet. Det är en oerhört, alltså kallelsen är en oerhört ingripande i ditt liv. Och det är viktigt att du vågar säga yes, Gud, jag gör det. När Petrus står där på pingstdagen och förkunnar, så står det i Apostlagärningarnas andra kapitel, vers 38. Omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då får ni den helige ande som gåva. Det här är en sån här vers som vi kanske bara läser igenom. Den kan vi utan till, eller hur? Så frågar jag dig i eftermiddag, Apostlagärningarna 2:38, så kan du rabbla upp den. Men det är två viktiga delar i den versen. Det är kallelse till omvändelse. Det kan vi se. Men det kommer någonting med dop också. Och vad är dopet? Jo, det är någonting av att samföra sig med Jesus. Att via sig med Jesus. Låt alla döpa i Jesu Kristi namn till era synders förlåtelse. Då ska ni som gåva få den helige ande. Alltså, omvändelsen, ja. Men det är också att gå in i ett förbund med honom. Jag är ej mer min egen, jag hör en annan till, sjöng man i en sång för länge sedan. Och det är sant. Du är inte längre din egen. Du hör en annan till. Och det är viktigt att det får betyda någonting för dig i ditt liv. I psalm 40. Det är en av dem. Det var två sammanhang jag inte fick läsa när jag var på fängelset här. Av personalen. De sa, varenda en som kommer hit. En del läser om den förlorade sonen i Lukas 15. Eller också läser om psalm 40. Men jag har inga sådana begränsningar nu, va? Så jag kommer använda båda de sammanhangen. Jag tyckte det var bara så häftigt att personalen visste vilka bibelord det var. Så de kunde vara tydliga. Nu finns inget fängelse här i Vänersborg längre. Men gamla borgen. Det var där jag hade gudstjänst för många år sedan. I andra versen i psalm 40 tror jag. Jag väntade och väntade på Herren. Och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop, ur den djupa dyn. Han ställde mina fötter på klippan och han gjorde mina steg fasta. Han la en ny sång i min mun, en lovsång till vår Gud. Många ska se det och frukta och förtrösta på Herren. Alltså, när det händer att han svarar på bön, att han böjer sig ner till oss, så händer det någonting med våra liv. Vi behöver inte vara i den allra djupaste, utifrån mänsklig perspektiv, den djupaste dyn. Det räcker att vi har varit utanför Guds nåd en period och kommer in i Guds nåd. Så hörs det och märks det i våra liv, helt klart. Den bön som vi bör ha nu i våra hjärtan med tanke på att Gud kallar till omvändelse, det är också psalm 121. Jag lyfter mina ögon upp till bergen. Varifrån ska min hjälp, kommer min hjälp? Min hjälp kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Inte låter han din fot vackla. Inte slummar han som bevarar.
Nej, han som bevarar Israel, han slummar inte, han sover inte. Min hjälp kommer från Herren. Varför? Det är därför jag har vänt mig upp till honom. Jag har vänt mig till honom. Har du gjort det? Har du väntat och väntat på att han ska gripa in i ditt liv? Det är oerhört viktigt att du har tid med honom. Så omvändelsens budskap handlar om du som en dag var hängiven för Jesus. Han kallar på dig igen. Han kallar på dig. Det handlar inte om alla de andra, utan det handlar om dig nu. Det handlar naturligtvis om de andra också. Men vad viktigt är att du ger ditt hjärta till honom. För då kommer också de som finns i vår omgivning att ge sina hjärtan till Jesus. I Uppenbarelsebokens andra kapitel, i det vi kallar för sändebreven, står det i andra kapitlets andra vers: jag känner dina gärningar, ditt arbete och din uthållighet. Jag vet att du inte kan tåla onda människor. Du har prövat dem som kallar sig apostlar, men inte är det. Och du har funnit att det är lögnare. Ja, du är uthållig. Och du har uthärdat mycket för mitt namns skull utan att tröttna. Men jag har en sak emot dig, att du har övergett din första kärlek. Kom därför ihåg varifrån du har fallit och vänd om och gör dina första gärningar. Annars, om du inte vänder om, kommer jag till dig och flyttar din ljusstake ifrån dess plats. Amen. Vad är det? Jo, legitimiteten att vara en Guds församling. Att flytta ljusstaken, det är legitimiteten att vara en Guds representant. Det är inget vi tar oss, det är någonting vi får av honom. Att få en legitimitet ifrån honom. De lämnade. Två exempel. Jona. Honom nämner vi egentligen nästan bara för att han var i den stora fiskens buk, eller hur? Men det står någonting i inledningen av Jona bok, första kapitlet. Vi läser några versar i början. Jag tror att det andra kan du mycket av. Men det här första är viktigt att komma ihåg. Herrens ord kom till Jona: bryt upp och bege dig till den stora staden Nineve och predika mot den, för dess ondska har kommit upp inför mitt ansikte. Men Jona bröt upp för att fly till Tarsis, bort från Herrens ansikte. Och så står det att han kom till Jaffa. Alltså, ska jag hävda, det är många Jona-själar i vår tid. Handen på hjärtat, hur var det med kallelsen från Gud? Och varför flyr du? Varför flyr du undan Guds ansikte? Gud kallar det omvändelsens tid. Kom igen nu. Gud vill ha det i sin tjänst. Det andra exemplet, det är just den förlorade sonen i Lukas 15. Med början på vers 11-13 och sådana verser sen lite senare. Vidare sa han, alltså Jesus: en man hade två söner. Den yngre av dem sa till sin far: far, ge mig den del av förmögenheten som ska bli min. Då delade han sin egendom mellan dem. Några dagar senare packade den yngre sonen ihop och satt av sitt och reste långt bort till främmande land. Han reste bort. Han bad om allt. Tills vi kommer till 17 versen, så då kom han till besinning. Hur många arbetar hos min far har inte mat i överflöd? Och här svälter jag ihjäl. Jag vill stå upp och gå hem till min far och säga till honom: far, jag har syndat mot himlen inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli som en av dina arbetare. Och han stod upp och gick till sin far. Och så står det: medan han ännu var långt borta, fick hans far se honom
och förbarmat sig över honom. Alltså två som flyr. Jona från sitt uppdrag från Gud. Sen ska vi vid något tillfälle tala om vad som händer när han som evangelist eller missionär kommer till Nineve. Han blir inte jätteglad när väckelsen bryter ut. Tyvärr. Gud har inte liksom riktigt gått igenom hela hans liv. Men omvändelse blev det i Nineve. I säck och aska. Men det ska vi ta vid ett annat tillfälle. Han flyr från Guds kallelse. Vi kan inte säga att den förlorade sonen, eller den återfunna sonen som det står i vissa, som rubrik i vissa bibelöversättningar. För det, han var ju egentligen en återvinnare, eller hur? Han kom ju tillbaka. Han flydde från sitt ansvar. Han flydde från sitt ansvar. Hur är det inte med många människor som tycker nej, men det är för mycket. De kräver för mycket av mig i församlingen. Jag ska vara med överallt, jämt. Men så är det att vara barn till en angelägen far. Eller hur? Jag vet precis vad jag pratar om. Jag flydde inte från min far, utan jag fick en kallelse från det arbete som han hade tänkt för mig. Och som jag förmodligen inte hade varit kapabel att uppfylla. Men jag kan förstå den här situationen. Det hade inte gått omkull. Jordbruket hade gått bra. Trots att han var borta. Men hans plats var tom. Hans plats var tom. Och jag tror det är viktigt att vi ser det. Att det finns en plats för dig. Vad är du på flykt ifrån? Vad är du på flykt ifrån? Du som en dag var med och hängiven, tjänade Gud. Var du än finns i vårt land och lyssnar på det här. Kom ihåg, det finns en Gud som har ett uppdrag för dig. Som är ett uppgift för dig. Har du sagt ja till Gud? Kom ihåg att vår Gud kräver inte effektivitet. Vår Gud kräver inte att vi gör allting rätt. Det finns ett bibelord som jag tror är viktigt att vi har med oss. Det är Hebreerbrevet 10 kapitel, vers 36. Och den här ska vi ha med oss. Det står i den 36. Ni behöver uthållighet för att göra Guds vilja och få vad han har lovat. Ni behöver uthållighet för att göra Guds vilja och för att få det han har lovat. I den här världen så handlar det om effektivitet. Att vi ska vinna så många som möjligt. Att vi ska vända upp och ner på det område där vi finns. Och det är en bra insikt att vi kan ha. Men det handlar inte om det. I Guds ögon är det uthållighet, troheten och kärlek. Trohet och kärlek. Visa trohet mot honom som har vunnit dig med sitt eget blod. Det är det handlar om. Nu, 2022, i mars månad, kanske idag, den 6. Kanske tid att vända tillbaka till det Gud har kallat dig till. Gud har en plan för våra liv. Gång på gång har Gud knuffat mig tillbaka i den planen. Jag ska inte säga att jag har lyckats vara där jämt. Men gång på gång har Gud kommit över mig. Och jag har fått inse, Gud, du har en plan för mitt liv. Inte blir det mest bekant eller erkända eller den mest kända. Det är inte det. Jag gör min del av rollen. Och viktigt att se, jag menar, vilken roll du än har i Guds rike. En del är mera syns framifrån. Andra finns i bönearbetet. Andra gör andra uppgifter. Jag menar, vi videofilmar inte här när vi städar på lördagen. Vi gör inte det. Men det händer att vi städar här på lördagen. Mötte två glada städare här igår. Det sände vi inte på nätet. Men det är en viktig del. Vi har mötesvärdar, vi har ljudtekniker, vi har de som är bildproducenter. Allt det här är viktigt. Vi har lovsångar, vi har de som är med i bönen före gudstjänsterna.
när vi klockan 9 igår kväll möttes en hel del i bön i våra hem naturligtvis. Inte tillsammans, men i våra hem. Även det är viktigt. Men det videofilmas inte. Men det finns där och det är viktigt. Vad är din uppgift? Vad är det Gud har kallat dig till? Jag tror det är viktigt att du börjar upptäcka vad Gud vill med ditt liv. Andra Petrusbrevet, tredje kapitel, vers 9. Men en sak får ni inte glömma, min älskade. För Herren är en dag som tusen år och tusen år som en dag. Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, som en del menar. Nej, han är tålmodig med er. Eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Men Herrens dag kommer som en tjuv. Och då ska himlarna försvinna med våldsamt dån. Och himlakropparna upplösas med hetta. Och jorden och dess verk inte finnas, mer finnas till. Ni ska veta att en dag kommer. Och viktigt att vi har gjort oss beredda innan det. Innan vi är där. Till sist. Innan Gud gör saker. Vi läser i Bibeln. När man gick genom Röda havet. När man vandrade över Jordan som på torr mark. Eller Gud upprättade sitt förbund. Så började det alltid med en och samma sak. I Josua, tredje kapitlet. Vers 5 bland annat läser vi om det. Och Josua sa till folket: helge er, för morgon ska Herren göra under bland er. Helge er idag, för att imorgon ska Herren göra under bland er. Jag tror det är viktigt. Vad är helgelse? Vad är att vara helgad? Jo, det är att jag avskiljer mig för Gud. Jag avskiljer mig för Gud. Det är någonting som jag beslutar mig för. Gud, nu står jag till ditt förfogande. Nu får du fylla på hur mycket du vill. Du får leda mig vart du vill. Det var precis det Israels barn behövde göra. Det är det som måste ske med varje som Gud ska få använda. Han kan göra under, men helgelsen den gör jag. Därför det är ett beslut som jag gör i mitt hjärta. Jag bestämmer mig för Gud. Nu står jag till ditt förfogande. Kalla mig vart du vill. Jag vet att jag kan inte mycket, men Gud, vill du använda mig så är det helt okej för dig. Använd mig dit jag vill. Det handlar om resten av våra liv. Det är tid för omvändelse. Inte bara för att Ukraina invaderas, utan för att Jesus kommer tillbaka. För att han ville ha oss i sin tjänst. Om Jesus kommer tillbaka nu på grund av det som sker i Ukraina. Jag får den frågan ibland. Jag sa, jag fick aldrig den frågan när Sovjet invaderade Afghanistan. Eller Amerika bombade Irak. Men när det kommer nära. Men det händer saker. Och det är viktigt att se det. Oavsett vem som står för det hemska i vår värld. Vilken makt som gör det. Så är det, ska det fördömas. Och vi ska be för dem som drabbas. Inte för banksystemen. För det kan bli så att så småningom så kan inte du gå till en bankomat och ta ut pengar. Swish kommer ligga nere. Det är sådana maktmedel man har idag. Lite hackers på öst- eller västsidan kan stänga ner det för oss. Det kan bli kallt i våra hem. Därför idag har vi sällan några värmepannor i våra hus. Som man hade på 50-60-talet. Då är det fjärrvärme. Med en dataattack, en cyberattack. Så kan det stängas ner i stora delar av vårt land. Men det är inte det här. Det viktigaste är att han ska komma tillbaka. Och han vill att vi ska tjäna honom. Och vi ska få föra många till tro på honom. Och då gör du genom din överlåtelse. Över din omvändelse. Det handlar om
din närmaste krets. Det handlar om det samhälle du lever. Vad vill vi att det ska formas av? Den här världens ondska eller av Guds godhet? Valet är: vem bestämmer över mig? Över mitt liv? Låt oss be tillsammans. Himmelske far, jag bara tackar dig för att du vill låta oss få se att det är allvar. Inte på grund av Ukraina, utan på grund av vår relation till dig, Jesus. Herre, jag ber att du ska hjälpa oss att se vår position, vår värde i det här, Fader. Vad vi ska vara. Herre, jag ber att njugghet och ljumhet, Herre, ska få försvinna. Och på nytt ska du tända elden i människors hjärtan. Jag ber dig i Jesu namn. Amen. Betyder allt för mig.
Och dag Gud kallar på dig. Vi ska efter den här sången som vi sjunger nu, så har vi tid för lite kyrkkaffe. Sen ska vi mötas här inne också till en brödsbytesstund, och det blir också tid för att ta beslut. Jag vill gå med Gud. Jag vill göra det Gud vill. Sen kan det hända ibland att vi har lite svårt att fånga in vad Gud vill. Men lyssna in, det kommer. Gud kommer att vara väldigt tydlig med dig. Om du säger: Gud, här är jag, använd mig. Jag vill vara din. Jag vill tjäna dig. Vill du ha kontakt med oss, så finns ett telefonnummer. Och det finns ett mobilnummer som du kan smsa till. Om du har ett bönämne som du vill ha med i eftermiddag, så skicka ett sms. Flera har gjort det, och vi kan ta med dig i eftermiddag i så fall. Då får du ta det ganska snart, så vi hinner läsa. För vi kommer inte sitta och läsa mobilen under vår brödsbytesstund här. Utan du tar det medan vi har vårt kyrkaffe här. Vi önskar dig Guds välsignelse för att du har varit med oss. Berätta gärna för andra om du tycker att dina vänner ska vara med också och lyssna på gudstjänsterna. Nu ber vi för varandra. Himmelske far, vi tackar dig för att vi får lyfta upp och välsigna alla som har varit med och lyssnat, alla som kommer att vara med och lyssna. Fader, rör vid dem, låt dem få känna, Herre, glädjen över att få tjäna dig i den här tiden. Jag ber i Jesu namn. Amen. Amen. Stop.